Det här klippet är i samarbete med Mackmyra. Så stort tack till er, speciellt Svensk Rök. Klicka in på länken här nedan för att kolla in deras sortiment. Se till att gilla det här klippet, kommentera gärna, se till att subscriba och klicka på klockan här nere. Så hörs vi nästa gång. Hej!